Bara 15 minuter ifrån centrala Göteborg så hamnar vi här på Sankt Jörgen Park. Här finns någonting för alla. Du kan spela golf, paddel, träna, gå på yoga, gå på spat och äta goda middagar. Det låter som ett ställe där man kan trivas riktigt bra. Det finns mycket som fångar mitt intresse här, men jag vill såklart börja ute på golfbanan. Sankt Jörgen Park är ett familjeföretag som drivs av familjen Andersson. Och idag är det Johan Andersson som visar mig banans 18 hål. Det är en ganska utmanande bana, ska jag säga. Första nio, lite smalare, lite trixigare. Och sen sista nio, då får man sträcka ut lite och lite öppnare. Och det kan mycket väl bli en del bunkerträning idag, för det finns över 70 bunkrar på banan. Ah, snyggt! På Sankt Jörgen Park händer det något nytt varje år. Teamet vill hela tiden utveckla både golfbanan och anläggningen. Så ett besök här blir lite som en ny upplevelse varje gång. Ja. Ah, snyggt! Tackar. Delar vi? Ja, ja. Det är bra. Vi är ju en familj som driver den här och vi har väl en entreprenörsådra i oss. Så att, det byggs om nästan varje år. Det är ju lite av en passion och kärlek. Vi tycker det är väldigt roligt att bygga och göra om varje år. En annan som gillar utveckling är golftränaren Erik Blomqvist. Han driver företaget Balance Golf, där fokus ligger på att få fram en individanpassad sving som ger mer kraft och minimerar skador. Individanpassad golf handlar om att anpassa svingen efter dina förutsättningar. Vi tror att alla människor är olika och då måste allting anpassas. Så vad vi gör egentligen, vi ställer frågan, vad vill du få ut av din golf? Vill du slå raka? Vill du ha bättre bollträff? Vill du få ut mer kraft? Eller vill du ha en skonsammare svingrörelse? Då lägger jag på en individanpassad plan för dig. Där jag mäter ditt skelett. Jag mäter kraften på en backen via Swing Catalyst-system här. Och sen sätter jag ihop de här två. Sen anpassar vi både grepp, uppställning, bollpassning, allting efter dig. Och du kommer känna direkt att kroppen svarar att den är i balans, vilket gör att du får den här farten. Hur upplever du det? Väldigt bra. Känns friare, jag känner mig ledigare och har en bättre bollträff. Det här är väl ändå det bästa av två världar. Först en runda på en vacker och varierande golfbana och så får landa här på det här fantastiska spaområdet. Vi har ju tre olika områden som man kan röra sig på. Vi har en utedel som är vår pool lounge som är väldigt populär på sommaren. Med levande musik, vi har DJ, drinkar, cabanas och sen har vi ett inomhusområde med pool också. Det finns en mängd olika behandlingar att välja mellan och mycket handlar om medicinsk hudvård. Istället för att bara vårda huden så jobbar vi med att behandla huden, behandla olika tillstånd på huden. Vi har mycket golfare som kommer till oss som har solskadad hud, skadad barriär, pigmenteringar och olika saker som de behöver hjälp med. Närheten till centrala Göteborg är ett stort plus. Det är enkelt att ta sig hit både för dagsgäster och de som vill övernatta. Designhotellet på anläggningen har unika rum och är fyllt med intressant arkitektur och konst. Och det finns hela fyra restauranger med närproducerad och ekologisk mat. Något annat som sticker ut är Sankt Jörgen Park vingård. De första stockarna planterades för odling 2021. Vi är ju extremt stolta över vår vingård. Druvan är Solaris och vi hoppas inom kort kunna servera vårt egna
mousserande vin här på Sankt Jörgen. I och med att vi har så mycket att erbjuda så är det ju alltid puls på hotellet, men samtidigt försöker vi kombinera det med lugnet så att säga. Så vissa dagar kan det vara fart och fläkt på vår poolside. Andra dagar så har vi en konferens med 100 personer. Ibland har vi smågrupper på hotellet som kräver sin stillhet. Men framförallt så har vi väldigt mycket leisuregäster som kommer till oss för att uppleva hotellet när det kommer till spa och lugn och massage och trygghet och god mat och god dryck. Ja, på Sankt Jörgen trivs man riktigt bra. Mest slås jag av den sköna atmosfären på och omkring golfbanan. Och så det färgstarka hotellet och så lugnet på banan. Det är den sköna kontrasten. Och så anläggningen. Perfekt för sällskap där inte alla har valt golf som sommarhobby.